Vi har landat på dagens sista punkt. Och det är, ska vi se här, det är Jack Werner som vi har fått hit. Välkommen. Du är känd framförallt beträffande den viralgranska rollen som du har haft. Du började tidigt med, vad ska man säga, internetkritik och kritik av hur slarviga vi är när det gäller källor på nätet till exempel. Och har sedan fördjupat dig i det spåret. Och sen har du sån här creepy sida också, så att vissa av er har kanske lyssnat på Creepypodden. Rekommenderas. Jätteroligt att du är här. Kul att vara här, och jag antar att man ska säga något obligatoriskt hej där hemma också. Eller motsvarande, jag vet inte exakt vilka mängder det där handlar om där, men jag utgår alltid från att det är miljontals. Det förlorar man aldrig på. Jag heter som sagt Jack, jag är frilansjournalist, jag håller på med källkritik och spökhistorier. Om en sällan i kombination. Det tenderar att döda syftet i åtminstone spökhistorierna. Det bygger på att jag var med och lanserade det här viralgranskaren på tidningen Metro 2014. En satsning på källkritik på sociala medier. Jag kom ut med min bok, min första bok, hösten 2014. Den handlade om spökhistorier, och sen blev det en podd av det för Sveriges Radio som heter Creepypodden. Och anledningen att jag håller på med de här två sakerna parallellt är för att jag är i första hand intresserad, inte så många andra som följer felaktigheter på internet, av vem det är som ligger bakom dem, utan i första hand intresserad av varför de fungerar. Alltså min tes är att vem som helst kan komma ganska långt med en lögn eller en halvfelaktighet som funkar med målgruppen. Och då är det mycket intressantare att titta på varför det funkar med målgruppen, det vill säga oss. Vad det är som vi tror som får en lögn att fungera. Sen finns det massa andra människor som tittar på liksom vilka det är som ligger bakom. Vem är trollkaren från oss? Vem är det som sitter bakom draperiet? Så jag lämnar det med trygg hand till dem. Medan jag är mer intresserad utav oss människor. Lättlurade som vi är. Det är vad jag tycker är roligt. Och i det här arbetet har jag identifierat ett par olika problem. Som jag brukar börja med att prata om. Och det första problemet tycker jag illustreras fint utav den här tweeten. Som skrevs utav Svenska institutets Twitterkonto. Svenska institutets Twitterkonto håller ju på med nation marketing, det vill säga de säger kolla in Sverige alla turister, här kan ni lägga era pengar på grejer, så kom hit med era feta plånböcker nu. Och när man gör nation marketing, som jag har förstått det, så går det ut på att säga vi är jätteexotiska, men vi är också precis som hemma hos er. Så det är ett äventyr, men det är tryggt. Ni kan komma hit och liksom ha det både tryggt och äventyrligt. Och i det här fallet så väljer man att göra det, jag tror, riktat mot turkar specifikt. Genom att säga Swedish meatballs are actually based on a recipe King Charles XII brought home from Turkey in the early 18th century. Let's stick to the facts. Och den här tweeten som alltså handlar om att hej turk, kom hit och käka köttbullar. De smakar precis som hemma hos dig, men de är svenska. Spännande och samtidigt tryggt. Hela den grejen. Den funkar jättebra. Den får 8000 retweets. Den får 21000 gilla-markeringar. Och syftet uppnås. Man får uppmärksamhet i världsmedia. Och den där uppmärksamheten, den är fnissig. I New York Times skriver man Swedish meatballs are Turkish. My whole life has been a lie. BBC skriver man Swedish meatball admission. They're Turkish. Jag gillar begreppet köttbullserkännande, ska jag parentetiskt säga. Meatball admission. Jag har lite för mycket köttbullshemligheter kan jag tycka. Så det är skönt med att erkänna det då och då. I turkiska medier är det också fnissigt. Där håller man på att säga att nu kommer det fram. Det var på tiden. Och så här pågår det tills att Svenska Dagbladet kommer in i bilden. Svenska Dagbladet ringer nämligen en mathistoriker. Mathistorikern Rickard Tellström, känd från Historieätarna, som får frågan, är det här sant? Kommer köttbullarna verkligen från Turkiet? Rickard Tellström säger, nej det gör de inte. Köttbullen har inte exporterats från land A till land B. Och det är ganska lätt att förstå om man tänker på mängden alternativ man har med köttfärs. Det är ju då alltså boll, biff, färs, slut.
på alternativ. Det betyder att det inte är helt komplicerat att komma på idén till köttbullar. Det är många som har gjort det oberoende av varandra. Och det är ungefär det han säger här, Rickard Hellström. Och sen säger han också, citat, det är förstås jätteallvarligt. Vilket man kan hålla med om eller inte, upp till var och en. När detta kommer ut, då ringer alltså Svenska Dagbladet till Sweden.se och frågar, var fick ni då detta ifrån? Var fick ni den här idén om att köttbullarna skulle komma från Turkiet ifrån? Och den här killen på Sweden.se, han svarar, vi har utgått ifrån någon slags, som vi uppfattat det, vedertagen sanning i de här sammanhangen. Läs. Ja, så trodde ju vi att det var. Vi var så säkra på det att vi inte ens bemödade oss om att göra en googling på det. För så trodde vi att det var. Den här artikeln kommer ut och vad som händer då är att ett antal personer på nätet som brukar se sånt här som bevis på en liksom etablissemangsfientlighet mot Sverige som nation. De sajterna har lite fäst kring den här artikeln. De skriver saker och ting i stil med statligt Twitterkonto spred fake news. Skrev att svenska köttbullar kommer från Turkiet. Vad man menar här, det är ju lite grann att det pågår liksom en typ av propagandakampanj mot Sverige från till exempel Svenska institutet. Det är ju den bilden man ser här. Och jag tycker att den förstärker en bild jag har haft hela den här storyn igenom. Som är att alla är så oerhört drabbade utav tvärsäkerhet. Sweden.se var ju drabbad av tvärsäkerhet så till den grad att de kostade på sig att skriva Let's stick to the facts, arrogant utropstecken. Trots att de hade fel. Den här mathistoriken var också väldigt tvärsäker. Det är väldigt allvarligt. De här sajterna är också ganska tvärsäkra på att det finns liksom inget missförstånd här. Det är ingen som bara har råkat ha fel, utan detta är alltså illvillighet som ligger bakom felet. Jag tror det är den analysen man har gör här. Det är någon som vill illa. Och när jag hörde det här först om köttbullarna som skulle komma från Turkiet, då var min reaktion att jag kände igen det. Jag kände igen idén. Jag kände igen poängen att liksom köttbullar kommer från Turkiet. Det var något jag hade hört förut. Vilket gjorde mig nyfiken på, jag undrar hur många andra som har hört detta förut. Jag undrar hur pass spridd den här idén är. Och då gick jag till mediearkivet Retriever. Det är en mediedatabas som har publiceringar tillbaka till 80-talet sparade. Så man kan söka och se vad som har skrivits i över 30 år. Och där sökte jag på köttbullar Turkiet. En kul sökning som jag har någon sorts som jobb att göra. Och jag hittade ganska många belägg. Jag hittade att i arbetet den 2 juni 2009, då skrev man köttbullar. Ja, de kom ju från Turkiet. I Norrländska Socialdemokraten 4 november 2009, och köttbullar. Ja, de kom ju från Turkiet. City 14 december 2009, köttbullar kommer från Turkiet. Östern 27 januari 2010, köttbullar kommer från Turkiet. Centerplace Nere Gustafsson 17 september 2010, köttbullar kommer från Turkiet. Gävle Dagblad, Norran 8 oktober 2010, Piteå tidning 28 januari, DN 4 mars 2012. Ja, till och med i Svenska Dagbladet! Tidningen som bara några år senare skulle komma och säga, var har ni fått det ifrån, Svenska institutet, att köttbullarna skulle komma från Turkiet? Ja, till och med Svenska Dagbladet har i en understreckare 2012 skrivit, ja, köttbullarna, de kom ju från Turkiet. Det här är en myt. Det är inte någon som har suttit på kammaren och velat sprida en illvillig, elak osanning. Det här är en myt. På samma sätt som vi får syn på den här myten och därmed får syn på ungefär vilken kulturell grupp vi tillhör baserat på om vi har trott på den eller ej, så kan jag hitta en kulturell grupp och genom att sjunga da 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 da, och de som känner igen den melodin, den tillhör min kulturella grupp, vi har vuxit upp med glassbilen. På samma sätt som de som känner igen den här myten tillhör ungefär samma kulturella grupp. För att det är ju det vi tror på som delar in oss i olika kulturella grupper, det är våra erfarenheter. Och det är det här man kan få syn på om man behandlar felaktigheter som en öppning. Men som vi tenderar att behandla felaktigheter idag är det som att som vapen. Vi hugger varandra i ryggen över det. Vi säger du är dum i huvudet. Du är inte källkritisk. Du är lättlurad och korkad. Vi använder de här felaktigheterna för att starta liksom skyttegravskrig istället för att lära oss någonting. Det här fick mig associera till någonting som min lärare sa när jag gick i typ mellan- eller lågstadiet, som var i slutet av någon genomgång, att om det är någon som har en fråga nu om någonting jag har sagt, var vänlig, ställ den frågan. Var inte för blyg för att ställa den frågan. För om du har den frågan i huvudet, då har säkert halva klassen också det. Och om ingen vågar ställa frågan, då går vi alla dummare härifrån. Man kan tolka det här som att Svenska institutet räckte upp handen och sa, ursäkta, är köttbullar från Turkiet eller? Och så fick vi som tack för det alla veta lite mer om köttbullens brokiga historia.
givet att det är någonting samhället står och faller med. Det är synd att vi inte tar den chansen. Det är synd att vi använder detta för, som sagt, att attackera varandra. Det är ett problem vi har, att vi är så jävla grälsjuka. Ett annat problem är att vi har en ganska hopplös hjärna på många sätt. Inget personligt mot någon. Vi har samma allihopa. Och den har sina tillkortakommanden. Jag menar, den är bra på sätt och vis. Jag kan gå och stå och så och prata. Och det är mycket tack vare hjärnan. Men den är lättlurad och den är lättförledd. Och jag har ett litet filmklipp som jag brukar visa för att illustrera vad jag menar. Det är ett väldigt enkelt litet test. Det är en minut långt. Jag skulle vilja att ni gjorde det med mig och att ni gjorde det utan att göra några plötsliga ljud under testet. Det har nämligen förekommit att människor har gjort sådana när jag har visat det här filmklippet förut. Så var vänliga bara titta på klippet tillsammans med mig. Det är ett uppmärksamhetstest. This is an awareness test. Ni kommer att se två basket. How many passes does the team in white make? Go! The answer is 13. But did you see the moonwalking bear? Go! Jag använder det som en illustration av en av hjärnans tillkortakommanden, det vill säga att jag kan säga åt er att hålla koll på A, varpå ni missar B. Och det där fungerar även med sådant som vi tror är sant. För ett sätt som hjärnan har för att, och det här låter ju som att jag pratar om psykologi nu, och det gör jag i viss mån. Jag lovar att jag inte ska gå in djupare på psykologi, det är nämligen så att min fru är psykolog. Och det värsta hon vet är människor som har läst en halv Wikipedia-artikel om psykologi och sen livnär sig på att föreläsa med utgångspunkt i det. Det finns ganska många sådana. Och jag vill inte vara en sån, så att jag ska bara prata om det jag tror mig vara helt säker på. I det här fallet är det just detta. Att hjärnan sorterar information utefter vad den redan tror är sant. Och den här sorteringen sker eftersom att hjärnan har en begränsad mängd energi per dag. Man har inte ork att ta in all information man stöter på. Och det betyder att ett sätt man kan göra detta på är att välja baserat på vad man redan tror är sant. På engelska kallas det för confirmation bias. På svenska har man brukat prata om konfirmationsbias. Hopplöst ord. Jag har fastnat för synonymen bekräftelsejäv. Som alltså är denna tendens i det mänskliga beteendet att välja sån information som stämmer överens med våra redan befintliga åsikter. Det är jättepraktiskt. Det är jätteskönt. Det sparar massa energi. Enda problemet är att vi hela tiden har fel. Vi hade till exempel fel om det här. Det här är ett citat som tillskrivs Donald Trump. Han ska till People Magazine 1998 ha sagt att om jag någonsin skulle kandidera som president, då hade jag gjort det för republikanerna, för de har de dummaste väljarna. De tittar bara på Fox News, de tror allt de ser, de kommer äta ur min hand. I bet my numbers would be terrific. Det här citatet var det ganska kända journalister som delade vidare på sociala medier för typ 2,5 år sedan. Journalister som delade vidare detta och sa, jag visste väl att han var sån, Trump. För mig ringde det i någon sorts, är det för bra för att vara sant, klocka som jag har i mitt huvud. Jag är osäker på hur den hamnade där, men det är den största anledningen att jag aldrig längre är bjuden på fest. Att den är där och att jag inte kan stänga av den. I det här fallet ledde det till att jag gjorde en googling. Jätteenkel googling, tre ord. Det tog 2 sekunder. Trump, Republicans, dumb. Det är liksom kärnorden i det här citatet. Det räcker för att ta reda på huruvida det här är sant eller inte. På 2 sekunder kunde jag konstatera att det här är rakt av påhittat. Citatet är förfalskat totalt och sen applicerat på Trump av någon som tycker det passar bra med honom. Och med den här informationen gick jag till de här journalisterna som hade delat vidare det här citatet och sa, hur kommer det sig att ni inte också gjorde denna mycket enkla dubbelkoll? Det tog mig 2 sekunder. Varpå de journalisterna svarade, jaha, jag var inte det sant? Ja, nå då sa, han hade ju kunnat säga så. Han hade ju kunnat säga så. Tänk, det var inte att de adderade den här biten information till deras komplexa, brokiga bild av Trump, utan att det var samma information de redan visste att de skulle få.
För det här var deras bild av hur saker och ting låg till. Så funkar det på den sidan av det politiska spektrat. Det här gäller även på andra sidor av det politiska spektrat. Det är möjligt att ni kommer ihåg storyn om julgranen i Hörby. Inte? Nej. Det är en ganska dramatisk berättelse. Vi vet två saker säkra. Två saker är vi garanterat helt säkra på är sanna i den här storyn. Det första är att julen 2016 i Hörby stod det på torget en julgran. Detta vet vi är sant. Det finns vittnen och bilder. Vi vet också det att en morgon när medborgarna kom till torget i Hörby konstaterade de att under natten hade någon sågat ner julgranen. Det finns vittnen och bilder till det också, så vi vet att det är sant det är med. Vad vi inte visste väldigt länge var vem som hade sågat ner julgranen på torget i Hörby. För det fanns inga vittnen till själva händelsen, det fanns inga övervakningskamerabilder. Så vi hade ingen aning, det hade kunnat vara vem som helst. Det var tyvärr någonting vi förberedde oss på att dö utan att veta. Väldigt tragiskt. Men på Facebook finns det ju redan lite människor som redan vet i sina huvuden att muslimerna bedriver ett heligt krig mot allt som är svenskt och allt som är kristet. Och om man redan vet det i sitt huvud, då vet man ju också att om det finns en muslim i samma stad som det finns en julgran och den här muslimen får en såg, då är julgranens dagar räknade. Då är det kört. Detta vet man ju då. Och det är ju, med det som utgångspunkt går man på Facebook och skriver ja, vi ska väl anpassa oss efter dem och kan det vara muslimpajaser. De accepterar inte någon annan religion än deras egen. Detta till trots att alla de här människorna bör ju veta rimligen att det här är ju inte första gången i Sveriges historia som någon ger sig på en julsak på ett torg. Utan det har ju tvärtom hänt förr. Det här var också någonting som jag blev uppmärksammad på. För jag var alltså i förrgår i... Fan, var jag någonstans? Någon jävla stans. Och då var det en person som sa efter föreläsningen att du har inte koll på att det har kommit en uppföljning på den här storyn. Och då visade han en länk för mig där det var en intervju med de poliser som hade följt upp det här arbetet. Och de konstaterade att ja, men vi har haffat de här som sågade ner julgranen. Grymt polisarbete. Osäker på hur det gick till. Men de har alltså haffat dem och det var två personer som gjorde det för att det var lite loll. För att det var lite skoj. Och det här egentligen det förändrar inte min poäng. Min poäng inledningsvis är att vi hade ju ingen jävla aning om vem det var som gjorde detta. Men fantasin har vi för att få det till att det bevisar att vi har haft rätt hela tiden. Så bra är vi på att fylla i luckorna så att vi ska framstå som de som har haft rätt. Jag tror att ett annat problem, för att nu jag har varit klarat av bråket och nu har jag klarat av våran vilja att bli bekräftade. Och sen tycker jag att det finns ett annat intressantare problem som är att vi inte är helt hundra på hur vi kommunicerar på sociala medier. Alltså hur vår kommunikation faktiskt ser ut. Vad dess gränser är. Och då är det framförallt det största problemet, det handlar om offentlighet. För att offentlighet var så himla lätt att kvalificera för 25, säg, år sedan. Om man var i radio eller tv eller tidningarna, då var man i det offentliga rummet. Om man inte var det, då var man inte i det offentliga rummet. Då var man i en rum. Jätteenkel distinktion. Den distinktionen är svårare att dra nu. För att vi kan publicera oss i en rum och rätt som det är det i offentligheten. Det finns ett jättebra exempel på detta och det är Anders Borg som var på fest i fjol. Kanske ni minns, det här var en festtillställning som han inte hade förstått var ganska informell. Eller inte informell utan lugn och städad. De flesta tog med sig sina barn dit och drack ett glas champagne. Men i Anders Borg inbjudan stod det väl någonting i stil med kom lätt packad. För han blev tvärfull. Och så började han enligt uppgift kalla människor okvädesord och enligt uppgift tafsad på dem och enligt uppgift visa sitt kön. Olyckligt, tråkig fest. Efter att det här kom ut, denna nyhet om Anders Borg, den gjorde inte det först utan ryktet liksom började gå, hamnade på en sajt som heter Dagens Opinion. Dagens Opinion skrev, före detta toppolitiker betedde sig illa på fest. De namngav inte Anders Borg, det tyckte de inte de hade anledning att göra. Efter att det här kom ut och såg Anders Borg detta på Dagens Opinion att okej, nu är den här katten på väg ut ur lådan, skiten är på väg att träffa fläkten. Bäst jag tar tjuren vid hornen. Jag kan fler liknelser om ni vill höra. Och det slutade med att han konstaterade att han behöver kommentera detta. Han måste kommentera detta på något sätt. Han vill kommentera detta givetvis under sina egna omständigheter. Han vill bestämma själv hur och när och var han kommenterar. Vad gör han då? Han skriver på Facebook.
Såklart. Han vet ju det. Att Facebook i det här fallet, hans Facebook är en offentlig plats. Han vet att journalisterna har koll på hans Facebook-sida. Han vet att de kommer se vad han skriver. Det här är ju i tv, radio och i tidningarna idag. Så då skriver han då: jag var på fest i helgen, drabbades av en blackout, brukar inte dricka så mycket, vart under hård press, jag ber om ursäkt, förlåt. Och hans analys av hans Facebook-sida som en offentlig plats, den var helt korrekt. Det här stämde alldeles utmärkt. Detta nådde till offentligheten. Tidningarna plockade upp det och använde citatet i sina publiceringar för att säga: nu kommenterar Anders Borg händelsen. Så att han gjorde rätt analys, men problemet var att på Facebook har ju Anders Borg vänner också. Människor som inte alls betraktar alla hans statusar som pressmeddelanden eller depescher från högre ort, utan människor som beter sig som vi beter oss när en av våra vänner dyker upp på Facebook. Nämligen att vi skriver: åh Anders, vad roligt att höra av dig, katt smiley, ska vi ses på torsdag? Kommunicera som vi gör i vardagen. Och de här människorna, de reagerar precis som vi också skulle reagerat om en av våra vänner sa: jag har gjort bort mig, jag ber om ursäkt. Då säger vi ju, vi är ju lojala, vi är ju vänner. Då säger vi: ja, jag förstår. Men jag menar, jag accepterar din ursäkt. Du är en bra person, jag tycker om dig. Så de här människorna, de skriver saker och ting i stil med: det kan hända den bästa, Anders. Du är en bra kille. Jag tror på dig. Det tråkiga är ju att många av dem är högt uppsatta moderater. En av dem är till exempel Thomas Tobé, Moderaternas rättspolitiska talesperson. Han som har jobbat hand om det här med brott och straff. Och när han skriver då någonting i stil med: det kan hända den bästa, jag tror på dig. Då ringer ju givetvis tidningarna till honom. För de ser ju det här lika väl som någon annan. Och så säger de: hur kommer det sig att du ursäktar Anders Borg för det han har eventuellt begått här? Det är ju kanske ett brott. Varför ursäktar du det? Och Thomas Tobé säger: för han har ingen aning. Han trodde han var i enrum med en vän när han var i offentligheten. Om till och med Thomas Tobé har svårt att skilja på offentlighet och enrum på Facebook, hur ska vi kunna skilja på det då? Vi som inte har samma vana vid det offentliga rummet som Thomas Tobé. För det här händer oss, och nu pratar jag om oss som är vanliga människor, det här händer oss också. Det finns ett antal pedagoger i Norrköping. Det här är en tid sedan. De här pedagogerna, de vill fortsätta göra det, och det här är min tolkning. De vill fortsätta göra det som alla kollegor har gjort med varandra på alla platser vid alla tidpunkter någonsin, nämligen snacka skit. Inget personligt igen här mot någon av er, utan vi är alla lika stora skitsnackare. Det är ju att vara människa. Att man tillbringar ett antal timmar med några idioter så här, sen går man hem till en annan idiot och klagar på de första idioterna. Sen går man tillbaka till idioterna på jobbet dagen efter och klagar på idioten hemma också, bara för att vara på den säkra sidan. Det är att vara människa. Så det gör de här. De vill kunna fortsätta göra det, för de har kunnat göra sina hela karriärer. De har kunnat sitta med sina kollegor och sagt att jag är dödstrött på Agneta. Hon är en besserwisser och en streber. Jag står inte ut med Agneta. Det värsta som har kunnat hända då är att en vecka senare kommer en chefsperson och säger: jag har hört att du har samarbetssvårigheter med Agneta. Och då har man kunnat säga så här att: ja, nej, det är ett missförstånd. Det jag i själva verket menade var att hon var väldigt driven och ambitiös. För så kan man göra med ord när de är talade. Då är det ju en sak då, och så blir de rätt som det är en annan sak. Så kan man tyvärr inte göra med skrivna ord. Skrivna ord står där de står. De här kollegorna vill fortsätta snacka skit med varandra, så vad gör de då? Jo, briljant idé. De startar en sluten Facebookgrupp. Och i den här slutna Facebookgruppen fortsätter de snacka skit. Och rätt som det har de givetvis kallat sina elever för horungar. Och en namngiven person i deras omgivning har de kallat för, citat, lökfitta. Är noga med att understryka citat, så ni inte ska tänka på det här som en del av min vokabulär. För mig är det här faktiskt ett ganska nytt ord. Och jag är obekant med dess definition. Men jag var i Göteborg för några månader sedan och pratade om detta, Göteborg alltså då, och det var en man som satt långt fram så här, och då så, eftersom mitt jobb går ut till stor del på att åka runt och säga jag vet inte vad lökfitta betyder, framförallt i så här historiska underbara miljöer, det här måste vara första gången någon någonsin i detta rum yttrar detta högt, besvärjelsen. Hur som helst, i Göteborg då var det en man som satt långt fram, och så sa jag vet inte vad lökfitta är, och då sa han blixtsnabbt: ja, det är en sån man börjar gråta av. Vilket försatte mig i den situationen att jag var tvungen att reagera på det på scen. Så då sa jag, haha, så gick jag vidare. Tänker inte hålla i den heta potatisen längre än nödvändigt. Hur som helst,
horungar och lökfitta, varpå någon givetvis tog skärmdumpar på dessa kommentarer, varpå dessa skärmdumpar givetvis spreds utanför gruppen i fråga, varpå några av dessa pedagoger givetvis blev omplacerade och förlorade sina jobb. För att de inte hade gjort den fundamentala slutsatsen att det inte finns någonting här i världen som är en sluten Facebookgrupp. Om man är fler än en person i sin grupp och minst en av de minst två medlemmarna i den här gruppen har den tekniska kompetensen att göra en skärmdump, då är inte gruppen längre sluten. Då är den lika öppen som Aftonbladets första sida. Men detta tänker vi inte på, tror jag. För att jag tror att vi bara pratar på sociala medier. Och vad jag menar med det är att många av de kommentarsfälten man ser på Facebook, det är ju samma tugg man har hört på olika, liksom, över olika öl, över olika kaffe, över vilken dryck man nu dricker. Det är folk som sitter och skriver att jag har hört det här och fy fan, det är skandal och jag blir så trött, bla bla bla. Det är precis det tugget. Och jag vet inte om ni någonsin har varit med om att någon kommer fram i ett sånt samtal och säger: ursäkta, den där skandalen, hade du källa på det? Det är bara jag som gör så. Det är därför jag är så djupt impopulär. I ett sånt samtal kommer man inte att avkräva ansvar på det talade ordet. Men när vi häller ner det talade skitsnackordet i text, så är det som att texten bär en föråldrad förväntan på att den ska man kunna avkräva ansvar för. Jag kan avkräva ansvar för vad du har skrivit. Och det betyder att vi pratar i text och att vi kräver ansvar för texten men inte för pratet. Och det här är en grundläggande skillnad i hur vi betraktar vår egen kommunikation på internet, som är grunden till all sån här förvirring, tror jag. Och den här förvirringen måste vi lösa. Vi måste komma vidare från den här grundläggande förvirringen i vad det är vi gör när vi kommunicerar. För annars kommer vi inte kunna, jag menar, kommer vi med källkritik och lägger på det, då blir det som ett plåster på ett benbrott. Det har liksom inget med saken att göra. Vi måste veta hur vi kommunicerar. För en förlängning av detta, det är, tror jag, att de bilder och berättelser vi sprider på sociala medier, de ska inte tolkas alltid som bokstavliga illustrationer utav sin egen sanningshalt, utan de ska tolkas som illustrationer av det man tycker är sant bredare talat. Och mitt bästa exempel, för det här är ett luddigt resonemang, men mitt bästa exempel är den här bilden som ni kanske såg i somras. Den gick runt på internet jättemycket, för den här föreställer nämligen, som vi ser i texten här, en kille som skriver på Twitter då: en bild som ger en gåshud. De kommer från Polen. 44 brandfordon med 139 brandmän på väg mot bränderna. Man måste analysera tillfället då den här tweeten sprids. För den sprids som 17, den får 2000 retweets, 11 000 gilla markeringar. Sprids på Facebook som bara helvete också. Och jag tror att det är så här att vi är just där och då i den här situationen att vi har en skogsbrand som vi känner att vi inte är bemäktigade att klara av. Vi har inte möjligheten att göra det. Vi plötsligt står i en krissituation som vi inte kan hantera. Vi är rädda och känner oss utelämnade och ensamma. Och så kommer polackerna då och säger: vi skola hjälpa er, allra käraste brödrafolk. Vi ska hjälpa till. Och det är en jättevacker bild utav nu kommer polackerna och hjälper till. Gud vad fint. Alla kan tycka om den. Men den måste till en liten schysst, konkret, tydlig illustration för att vi ska fatta precis hur vacker den är. Voilà! Titta vad vackert det är när polackerna kommer för att hjälpa till. Jättefint. Så den här får massa spridning på internet och sen kommer jag då, den här tönten, och gör en sån här bildgoogling. Det kan man göra ganska enkelt. Man högerklickar och man använder Chrome på en bild och så dyker upp i rullgardinsmenyn sök med bild. Och då berättar Google för en vad den här bilden förut är publicerad någonstans. När och var och sådär. Och när jag gör det, då konstaterar jag att den här bilden finns ju publicerad från tidigare i somras. Då föreställde den en brandövning de höll på med där nere i Polen. Så det här föreställer inte brandbilarna på väg upp till Sverige. Och då skriver jag något om det på Twitter. Jag skriver ungefär. Och ni skulle bara veta hur jävla arga människor blev på mig. Hur fruktansvärt irriterade människor blev på mig. Hur människor sa att kan du för ett ögonblick vara lite mänsklig? Kan du i en sekund släppa pinnen du har i anus? För okej, det föreställer inte brandbilarna på väg upp till Sverige, men det föreställer brandbilar på väg. Eller hur? Och den reaktionen lät mig förstå att jag har kanske lite grann missbedömt kommunikationsvärdet här.
För att min poäng är inte och var inte att det här är någonting vi dör av om vi har fel på. Alltså just den här specifika bilden. Det är så, ingen som kommer dö om vi tror att den föreställer brandbilarna på väg upp till Sverige. Det var aldrig min poäng heller. Men på grund av hur jag lät så uppfattades det, tror jag, som min poäng. När i själva verket min poäng är att det är så här vi blir lurade. När vi vill någonting himla gärna, när vi söker den perfekta illustrationen för den vackraste tanken vi har, när vi vill ha den där liksom pricken över iet bilden som säger att det du helst av allt vill se är sant, då är vi så väldigt lätt lurade. Vi är så väldigt lätt flörtade utav just den bilden. Och det kan utnyttjas någon annan gång framöver när det faktiskt är fara. När vi faktiskt riskerar att utsätta en annan människa för fara på grund av det. Det har hänt gång på gång på gång att människor på internet har lagt upp bilder på människor och sagt den här har gjort sig skyldig till fruktansvärda brott. Och då symbolvärdet i att ge sig på just den människan när det kanske inte är sant. När det kanske är mycket mer komplicerat än så. Allt det där. Det är ju det vi glömmer. Och vi måste komma ihåg detta vårt tillkortakommande inför nästa gång. Och när ska vi öva på det om inte nu? När det inte är någon fara. Det är det som är min poäng. Sen förstår jag att man blir irriterad på mig. För jag låter jätteirriterande. Det är mitt jobb att göra det. När vi då blir beslagna med dessa felaktigheter. När jag då till exempel kommer som faktagranskare och säger obs, det här är inte sant. Så blir jag ofta ovän med dem jag säger det till. Av den anledningen att när jag ger mig på en felaktighet så kan man alltså säga att jag ger mig inte på felaktigheten i sig utan jag ger mig på förlängningen utav den människans världsbild som tror på felaktigheten. Det finns ett jättebra exempel på detta som kommer från 2014, va? Det som kallas för superreva pågick då. Superreva, om man har glömt, det var en polisledd EU-insats, om jag minns det rätt, som gick ut på att man skulle stoppa illegal trafficking, människosmuggling. Och man skulle göra det var att man skulle kolla lägg på folk, inte bara vid landets gränser utan också i Sverige för att se, är du här utan tillstånd? Och när man går ut och säger en sån sak så tror jag att det finns två olika grupper som reagerar på två olika sätt. Det här handlar om kommunikation, hur man kommunicerar insatsen man tänker göra. Och den ena gruppen tillhör jag, kan man då säga. Och jag är inte särskilt rädd för det här. För att jag har aldrig varit med om förut att någon har kommit fram till mig på stan och sagt, ursäkta, är du verkligen svensk? Det har aldrig hänt mig. Aldrig någonsin. Men så finns det människor som är lika födda i det här landet som jag, lika uppvuxna i det här landet som jag, lika mycket svenska som jag, som inte delar min hudfärg. Och de människorna tror jag i högre grad är vana vid att faktiskt få sin svenskhet ifrågasatt. Och när människor kommer fram till dem på stan och säger, ursäkta, är du verkligen svensk? Då är det för dem en påminnelse om det. Och då hör de det här om att nu ska polisen göra detsamma och då blir de rädda. Och den rädslan lägger sig till grund för ryktespridning. I det här fallet var ryktet man spred att polisen skulle ha stoppat ett tunnelbanetåg i Stockholm. Man skulle ha plockat ut alla passagerarna och så skulle man ha delat upp dem på perrongen efter hudfärg. Polisen skulle ha satt de icke-vita i en rad så här och de vita i en rad så här. Och så hade man sagt åt alla de som var vita att nu får ni gå hem, ha en bra dag, tack för idag. Och så hade man kollat läggpass och ID på alla de icke-vita. Och det här ryktet fick jättestor spridning väldigt snabbt. Vi på Metro, det var när jag jobbade på Metro detta, vi fattar ju att det här är en knakelig braknyhet om det är sant. Att polisen håller på att dela upp folk efter hudfärg på en perrong. Så vi börjar jobba på detta, jag börjar ringa runt efter vittnen, jag börjar leta på SL, alltså Stockholms lokaltrafik och bland polisen såklart. Jag försöker leta efter foton, bilder. För kan ni föreställa er att om detta hade varit sant, hade då någon framför den där scenen bestående av två led med människor av olika hudfärg och poliser som gick däremellan, hade någon tagit fram sin kamera och tagit en bild på den scenen? Rimligen. Det hade ju varit en nyhetsbild av Guds nåde. Så därför så letar jag efter bilder och jag hittar inga. Och jag hittar inga förstahandsvittnen. Och jag hittar ingen information hos polisen, ingenting hos SL. Och det slutar med att vi skriver falska rykten sprids som supereva. Varpå människor som har läst den här faktagranskningen och tagit del av det här ryktet blir skitarga på oss som har skrivit den artikel. För att de uppfattade, tror jag, i det här läget som att vi säger, ni är dumma. Ni fattar ju inte. Ni är ju inte källkritiska. Och att vi kanske värst av allt säger, era världsbild, er liksom erfarenhet av hur det är att leva i det här landet, den är falsk, den är påhittad, den är osann. Och det är ju ingen bra öppning för ett källkritiskt samtal.
Och det är rätt begripligt att de lackar ur på oss då. Så här finns det ett grundläggande kommunikationsproblem i hur vi gör våra faktagranskningar. Hur vi presenterar vad som är sant utan att alienera dem som i högsta grad skulle behöva ta del av faktagranskningen. Det här är min egen favoritdel. Det är också den som är lite mer, så att säga, chips och dippig. Alltså kanske inte lika mycket fibrer som kolhydrater i den här delen av föreläsningen. Men jag tycker den är viktig för att vi tenderar att glömma att just berättelser tillhör liksom den mest starka real estaten som finns när det kommer till att illustrera vår världsbild. Och de där berättelserna är ofta så himla gamla. Och det fascinerar mig så till den grad. Mitt bästa exempel, det är en schlager från 1954. Käre John, Charlie Norman, Alice Babs. Den är alltså utgiven 1954. Jag är född 1989. Anledningen att jag kan den här sången, för jag kan den, är för att när jag var cirka 12 år gammal, då lyssnade jag väldigt mycket på en CD-skiva som hette Svenska guldkorn. Svenska guldkorn var sketcher och revyer från svenskt 40-, 50- och 60-tal. Mycket skämt om Gustav den V. Det hela skämtet var att han kallades tenniskungen. Jag som 12-åring förstod väldigt lite av det. Men jag var ändå så här, tenniskungen, ha, ha, ha. För jag var så väldigt ensam. Och om man inte har några vänner, då får man bara ta vad som erbjuds. Och i det här fallet var det Svenska guldkorn. Ja, så jag lyssnar väldigt mycket på Svenska guldkorn och på den finns alltså den här då. Den handlar om en kille som gör lumpen. Han är inkallad och han skriver brev efter brev hem till sin fästmö där hemma. Där han skriver, jag älskar dig, jag älskar dig, jag älskar dig. Du glömmer väl inte bort mig? Du glömmer väl inte bort mig? Han får allt färre svar tillbaka tyvärr. En dag får han dock ett brev. Han får ett brev och han känner igen den här fästmöns handstil på kuvertet. Han blir överlycklig. Äntligen har han hört av sig. Han sliter upp det här brevet och läser från den här fästmön. Och i sången beskrivs det då så här, om ni ursäktar mig. Käre John, skriver jag en gång. Käre John, minns du att det fanns en sång? Som på skämt vi sjöng om flickan som sin kärlek gav en an. Nu jag skriver att den sången är sann. Och det berättas att i det här brevet står det, vill du vara så vänlig och skicka tillbaka bilden på mig som du har för den ska? Nej, nej. Det är inte därför jag är här. Tack ändå. I det här brevet berättar sången, står det, vill du vara så vänlig och skicka tillbaka bilden på mig som du har, för den ska nämligen min nye fästman ha. Vilket vi idag kanske hade kallat ett bitch move. Trist. Han blir väldigt ledsen, han går runt bland sina kompisar som han gör lumpen med och berättar om vad som har hänt, och de här kompisarna, de kommer fram till att här krävs en hämnd. Vi måste hämnas på den här tjejen. Så här gör man inte ostraffat mot en av våra vänner. Händen de kommer på, det är att de samlar ihop alla bilder på flickor de har. Lägger in alla de här bilderna i ett kuvert, varpå den här John skriver, var vänlig, välj ut bilden av dig själv och skicka sen tillbaka övriga. Jag kommer inte längre ihåg hur du såg ut. Undertecknat din, käre John. Jävla tjusig story. Jävla tjusig story framförallt 1954. När vi har, 50-60 000 värnpliktiga. Världens fjärde största flygförsvar. Enorma mängder människor i det militära. Alla har en bror, kusin, son eller släkting som befinner sig i den här tillvaron. Alla kan relatera till hur det känns att få den här liksom nedriga dumpningen. Idag har vi i Sverige, senast jag kollade, var det 12 personer i det militära. Varav 3 jobbar i köket. Så ja, vakt överdrivet kanske. Men ni förstår min poäng. Det är lite svårare för var och en att känna igen sig i den militära tillvaron. Det är lite svårare att associera till hur det faktiskt känns. Och det betyder att den här storyn är lite död. Vi hör den inte lika ofta längre. Den är lite avsomnad i Sverige. Men inte i andra länder där de har mycket militär. Många utomlands. Till exempel i USA. När jag gjorde research för min första bok, den om spökhistorier, den som kom ut 2014. Så hittade jag på sajten 9gag den här bilden. Vad vi ser här är en amerikansk marinsoldat. Man ser att han är amerikan för han har en flagga i hatten. Så de är dåliga på det här med subtilitet i USA. Klart och tydligt ska det vara. Den här amerikanska marinsoldaten, hur som helst, han är alltså i Afghanistan. Och texten som följer, det är exakt samma berättelse som jag precis berättat för er. Ordagrant. Ner till en sån anakronistisk detalj som she also wanted the pictures of herself back. 2013. Bruden har ju Facebook.
med en halv miljon selfies på. Vad ska han ha just den här prassliga bilden skickad i ett kuvert över Atlanten? Går inte ihop? Jo, det går ihop. För den här detaljen måste vara kvar, för utan den så finns inte upplägget för hämnden. Alltså måste detaljen vara kvar. Det lär oss att detaljer är viktiga om de krävs, men om de måste förändras så gör de det, för den här historien vill leva i sin samtid. Och då är det så att en enda detalj i den här berättelsen har faktiskt förändrats. En enda. In the letter she explained that she had slept with two guys while he had been gone and she wanted to break up with him. Tänk, jag tycker mig minnas att hon ville bryta upp en förlovning och gifta sig med en annan man. Och rätt som det har hon legat med två andra karar utan en hederlig plan på att äkta någon av dem. Något har hänt. Och det är inte en slump, tror jag. Jag tror aldrig att det är såna här förändringar kommer av slumpen. Jag tror att hela poängen är att de ska passa i vad en äcklig coach hade kallat för vårt värderingspussel. Alltså vår världsbild. Och vad jag tror har hänt då, för att den här historien ska kunna genomgå den här förändringen, för att den ska funka, det är att den här historien bygger på att ni som publik tycker illa om tjejen. Annars funkar inte hämnden. Och då måste jag, för att ni som publik ska tycka illa om tjejen, då måste jag få er att tycka illa om tjejen, så jag som berättare. Ett trick jag som berättare då har att tillgå, ett och samma trick som berättare har använt i hundratals, om inte tusentals år, för att få en publik att tycka illa om en tjej, är att framställa henne som en slampa. Om jag gör det, då är publiken lite mer benägen att säga, jaha, var hon lösaktig. Då klarar jag mig till nästa karaktär dyker upp. Om jag 1954 vill utmåla en tjej som en slampa, då räcker det långt att jag säger att hon vill bryta upp en förlovning och gifta sig med en annan man. Då säger publiken, det var det horigaste jag hört sedan konfirmationen. Vansinne. Idag, när äktenskapets helgd inte är lika betydelsefullt, då behöver jag säga att hon har legat med två andra killar. Och rätt som det har vi mellan raderna i två versioner av en och samma berättelse, över 60 års tid, hittat vad vi skulle kunna kalla för ett slampindex. En liten graf som tecknar samhällets kvinnosyn. Som säger att här går gränsen för sexualmoralens, för ert beteende så att säga, sexualmoraliskt. Gå över den gränsen och du förtjänar ett straff. Här som där. Bara mellan raderna. Jag tycker det är så fascinerande. Och apropå de människors oro och rädsla för att någonting ska hända just dem, så går de här berättelserna ofta att använda för att illustrera just den rädslan. Det här är ett sms. Nej, först ska vi börja med att prata om Jan Harold Brunvand. För Bengt af Klintberg är väl kanske household namet, hoppas jag i alla fall. Att Bengt af Klintberg som folklorist som har skrivit Råttan i pizzan, Den stulna njuren och Glitterspray. Jag hoppas att han är bekant. Och om han inte är bekant så hoppas jag att han är det efter att jag har pratat klart idag. Och att ni alla går hem och läser dessa tre böcker noggrant. För han är väldigt bra på att just följa den typen av berättelser som jag håller på att berätta här. Och analysera varifrån de kommer och varför de sprids. Men den amerikanska motsvarigheten till Bengt af Klintberg, han heter Jan Harold Brunvand. Och han har sagt detta intressanta om vandringssägner och vad de som får dem att funka. Att de kräver tre stycken, så att säga, innehållsdelar. Det första är att det är en bra story. Alltså att den funkar, att det är dramatiskt. Man känner igen den och tycker att wow, det här svänger och det här är ballt. Att det är en bra story som har en grund i vårt försanthållande. Alltså att det är en bra story som hade kunnat vara sann. Och som också har ett meningsfullt budskap eller en moral. Alltså en bra historia som hade kunnat vara sann och som säger någonting om vad som är rätt och riktigt. Eller orätt och fel. Har en berättelse dessa tre parametrar, då funkar den väldigt bra. Och det gör att man kan leta efter dem, delvis också för att känna igen den här typen av berättelser. Och då kom jag in på just detta med otryggheten här. För att det här sms:et, det gick runt i Göteborg hösten 2015. Det var så ett sms som kidsen skickade runt bland varandra. Och så var det en som tog en skärmdump av sms:et och la upp det på Facebook. Varpå det fick ett antal hundra eller tusentals delningar där också. Och i det här sms:et stod det så här. Min släkting, stod det, jobbar inom kriminalvården. In till kriminalvården plockades nyligen en IS-medlem. Den här IS-medlemmen skulle utvisas, men först skulle han förhöras. Och de här förhören pågick i några dagar. Och när han var färdig förhörd, då sa han, stopp! Innan ni utvisar mig så vill jag prata med den här släktingen till den här sms-författaren.
Så den här släktingen och den här IS-medlemmen sätter sig i ett rum, varpå IS-medlemmen säger så här: att du har varit snäll mot mig, så jag vill ge dig en varning. Var inte i Göteborg kring jul och nyår. Så, nu kan du utvisa mig, nu är jag klar. Flög han iväg. Den här historien funkade jättebra hösten 2015 i Göteborg, för man hade precis läst i tidningarna om att det kryllade av IS-medlemmar i Göteborg. En formulering som användes i en rubrik var: Göteborg, Europas största IS-exportör per capita. Vilket är en luddig formulering, men som döljer det faktum att det är fullt av IS-medlemmar i Göteborg. Det är siffror man i efterhand har kommit att rucka på lite grann. Verkar inte ha varit fullt så illa, men bilden fanns av att det var så. Dessutom hade man precis hört om Paris-attentaten och kände att det kom ju allt närmare. Snart är det ju här. Och då funkar den här historien som illustration av den rädslan väldigt bra. Den hamnar till och med i tidningarna. GT skriver: hot mot Göteborg sprids i sociala medier. Metro skriver: text med IS-hot mot Göteborg sprids, polisen manar till lugn. Det var efter att jag slutade på Metro. För om man har läst lite Bengt af Klintberg så vet man att i Glitterspray, hans bok som kom ut 2006, så har han med en historia som handlar om en kvinna i Storbritannien. Som går runt på stan, framför henne går en man med arabiskt utseende. Det här är 2001. Mannen tappar sin plånbok, hon plockar upp plånboken och säger: ursäkta mig herr man med arabiskt utseende, du tappade din plånbok. Mannen säger: tack så mycket, som tack för din hjälp ska du få en varning. Var inte i London kring jul och nyår. Om man har läst lite Bengt af Klintberg vet man att den här storyn spreds under 40-talet, slutet av andra världskriget. Den spreds under 80- och 90-talet då med en IRA-medlem i huvudrollen istället för en IS-medlem. Den spreds under 1880-talet. Det är en 130 år gammal story. Det här! Men så fort vi känner oss lite rädda för terrorism så är det som att vi plockar upp den, dammar av den och börjar berätta den igen. För den ger oss möjligheten att säga: jag är lite rädd. Utan att behöva säga det rakt ut. Och också att säga: du borde också vara lite rädd. För snart händer det här. Sen, sist men inte minst, jag har en riktigt snuskig jävel till er också. För att lätta upp stämningen lite. Och det är då alltså en historia som jag fick in i ett långt mejl till min podd. Och jag gör då alltså en spökhistoriepodd för Sveriges Radio. Och då var det en som skickade in ett mejl och sa: Jag har hört en grej här och du måste berätta den här historien i podden. Den är nämligen helt sann. Det vet jag för att jag har hört den av en kompis kompis. Jaha, jag läste den här historien och sen så var jag så här: men den här jäveln har jag hört för. Fast då var det på Twitter på engelska. Så då är det den här tweeten som är min huvudsakliga källa till just den här berättelsen. Det här är alltså en kvinna som skriver: I've already told so many people, but I'm about to tell all of Twitter the craziest, real life, true story I heard this week. Och så berättar hon att hon har en kompis som har varit på en Tinder-date. Och den har gått bra, tackar som frågar. De har gått hem med varandra. Utan att vilja gå för långt. Morgonen efter har hon vaknat upp, konstaterat att hon är ensam. Den här killen hon tog med sig hem igår har försvunnit iväg, han är inte längre kvar. Hon är ensam och hon tittar ner och konstaterar att hon har fått någon sorts utslag. Aj, aj då. Hon går till gynekologen med dessa utslag och gynekologen undersöker dem och så blir gynekologen plötsligt gravallvarlig. Den här typen av utslag, säger gynekologen, kan man inte få om man inte varit i kontakt med en död människa. Jaha. Hon är ganska säker på att killen hon tog med sig hem igår var vid liv. Så det är nog inte det, så hon börjar researcha den här killen lite grann och konstaterar snart att han jobbar på ett bårhus. Ja, det är den reaktionen jag vill ha. Ofta så berättar jag den här och så är jag osäker på om femman har fallit ner. Så då letar jag efter den som lyssnar och så vill jag se just typ det vill jag helst se, för då vet jag. Om femman inte har fallit ner, han inte bara jobbade på det här bårhuset. Hon har blivit buksvåger med ett lik. Okej, bra. Då är vi klara med det. Den här storyn är jättebra. Den får 4000 retweets. Och den upptäcks av dem på tidningen Expressen. Och de på tidningen Expressen skriver en artikel med rubriken: herregud vilken story, klicka nu för helvete. Och så får de 4000 delningar på den artikeln med. Och det är tråkigt att ingen här har läst lite Bengt af Klintberg.
För hade de gjort det hade de vetat att i glitterspray under rubriken likmaskar i underlivet, vilket är något mindre subtilt än den version jag precis drog, så hittar vi precis samma berättelse. Och så skriver Bengt af Klintberg att år 1999 var denna berättelsen kanske mest spridda vandringssägnen i Sverige. Även här finns möjligheten att se något mellan raderna i storyn och lära sig utav vad man kan tolka den som. Men då måste vi först vara överens om vad det här är för typ av berättelse. Jag tror att den här berättelsen ska tolkas som en varning, som många vandringssägner är. Det är varningar riktade till olika samhällsgrupper om vad de inte får göra, vad som är tabu, vad som inte är okej. Och den här varningen tror jag är riktad mot kvinnor. Man säger med den här varningen att ni får inte ligga runt. Håll ihop de där bena, annars blir det nekrofil. Den liksom jävligaste varningen man kan hitta på för att se till att det till varje pris inte knullas. Ja, om den då ska funka, den här varningen, då måste man ju placera den i en kontext där det är fullt logiskt, totalt förväntat att vi snubblar över nekrofiler i parti och minut. Och var är då det någonstans år 2017 som den här tweeten är skriven? Tinder. Det vet vi ju att på Tinder är det ingen ordning alls. De säger ju knappt hej innan de går hem med varandra. Herregud, det är klart att det finns nekrofiler där. Vad var då detta Sodom och Gomorra i Bengt af Klintbergs Sverige 1999? Johans berättelse börjar så här. Det var två Göteborgstjejer som åkte upp till Stockholm. Och väl i Stockholm var det så att de gick ut på bar då och den ena träffade en trevlig läkare. Punkt, punkt, punkt. Och det schyssta här är att man alltså tycker i Göteborg 1999 att Stockholm, herregud, ingen ordning alls. De ligger runt till höger och vänster. Som född stockholmare kan jag väl säga att nja, fullt så mycket nekrofiler. Jag har inte stött på dem i alla fall, men jag antar att man måste vara inbjuden på fest först för att stöta på. Och det är väl kanske där problemet ligger då. Sen tror jag att vi måste, om vi ska då tillbakavisa dessa berättelser, tillbakavisa dem som just berättelser. Alltså att vi använder det faktum att människor har trott på just de här historierna som ett sätt att säga, aha, vill du veta hur det egentligen ligger till? Mitt bästa exempel egentligen på hur det här inte gick till, det var clownhysterin hösten 2016. Som jag antar att ni minns. Hopplös jävla stund i det här landets historia. Det var så här rubrikerna såg ut ungefär. Clowner upprörs av att clownmasker, eller kunder menar jag, upprörs av att clownmasker säljs. Läskiga clowner som ni ser här, jätteläskiga clowner. Mördarclowner, det var ord man använde. Skräckclowner, det var andra ord man använde. Oj vad det var mycket farliga clowner i nyheterna dessa dagar. Jag gjorde ett stort jobb, tyckte jag själv, med att försöka ta reda på varifrån de här ryktena kom, hur de fungerade och hur de spreds. Och jag skulle säga att en symbolisk bild som visar hur dessa rykten sprids, det är det här. Marika på Facebook skriver, clowner befinner sig i Essunga-Nossebro vid järnvägen mot Essunga, eller vad fan, de stod, de är runt Nossebro och Essunga kväll igen. Ut och slåss, pojkar! Ut och slåss med clownerna! Om det nu stämmer, tillägger hon sen. Jag har ju inte sett dem själv, men det var ett inlägg på FB här nyligen som skrev ut det. En kille som heter Mikael, han har delat vidare en Facebook-status där det står, och det är en fantastisk berättelse, där det är typ så här då, att polisen har till slut lyckats arrestera två clowner. Och dessa clowner, de hamnade i förhör och sen så satt de länge och förhörde de här clownerna. Och de märkte, det här är ett citat, de märkte att det var något clownerna försökte dölja. Där är jag sugen på alltid att dra någon sorts, var det näsorna eller så liksom. Men hur som helst, clownerna försökte dölja någonting och till slut lyckades man då pressa dem så till den grad att clownerna erkände att vi har planerat en stor attack, vi clowner, på Halloween. Då ska vi attackera. Den här varningen fick skitstor spridning och barn blev så rädda att de inte vågade gå till skolan. Har jag alltså hört autentiska exempel. Människor, föräldrar har berättat detta för mig. Att mitt barn vågade inte gå antingen till skolan eller till en klassfest. Och ja, den här Micke får lite mothugg då. Det här inlägget skrämde livet ur min 10-åriga dotter. Varför sprider du falsk skit? Man tar reda på fakta innan man sprider sånt här. Micke säger, oh, sorry, inte meningen att skrämmas. Jag glömde totalt bort att kolla upp faktan. Mitt fel. Vilket jag tycker är emotionellt moget av honom i alla fall.
Det här är inte första gången för att ge historisk kontext som vi är rädda för clowner. Det här är en artikel som har rubriken Children Frightened, a clown appears on the grounds of Drury Academy. Den är från 1896. Sedan dess har det hänt alltså ett antal dussin gånger att på olika platser i världen liksom såna här stora masshysterier har uppstått kring just specifikt clowner. Det var flera gånger på 80-talet och då spårade man det till en massmördare som för tillfället härjade och som när man haffade honom konstaterade man att han hade vid tillfällen jobbat som clown på barnkalas. Så att det var liksom en direkt koppling man gjorde dit och så började man prata om clowner. Sen har ju filmen It eller Det också kommit till och spridit lite ut av det här, liksom den läskiga clownen. Men om man då tänker på vad är det här för berättelse? Det är en berättelse om att det finns läskiga clowner överallt. Vi kallar ju dem för det första skräck- och mördar- och dödsclowner. Det här är alltså, jag gjorde en sökning återigen i Retriever på mördarclown, clownskräck, skräckclown och clownattack. En typ av ord som jag tycker man ska hantera med visst ansvar. För jag menar, om man i medierna berättar gång på gång på gång att det är skräckclowner, då är det inte jättekonstigt att man börjar se skräckclowner efter ett tag. Och man ser här att vi har använt någon av de här orden en gång i juli 2016, en gång i augusti, tre gånger i september, 1051 gånger i oktober. Så här såg de flesta sådana artiklarna ut. Det var liksom bilder på pissläskiga clowner. Och så var det olika känsloladdade så här, jag kommer fan döda clownerna. Notera också det här, ut och slåss pojkar. Men vilka, för det första är det så här, den kontakt jag har haft med polisen, rätta mig om jag har fel, är att det har funnits exakt noll fall där polisen har hittat människor som på riktigt klätt ut sig till clowner och varit ute för att åsamka skada. Exakt noll sådana fall. Och i det här fallet har vi alltså spolat upp den här grejen, inte bara med skräckclowner och mördarclowner, utan också med sådana här bilder. Och det är klart att man då börjar se dem omkring sig. För att vi är så känsliga för den här idén av att nu är det här på gång, nu kommer det här. Lokaltidningar skrev ju saker och ting i stil med nu har clownskräcken nått. Och sen den ort där de var verksamma. Det är som pesten hade kommit. Och så kan man tänka på, vad är en clown? Jag menar, i det här fallet hanteras ju det som någon typ av mytologiskt fenomen. Det är som att människor skriver att det är minotaurerna som kommer. Medan en clown är ju, om det var någon som var utklädd till det, då var det ju en 16-åring. Med en butteriksmask. Ut och slåss. Jag ska döda och tvinga er att äta hundbajs. Man blir ju trött av just den här våran förmåga att hela tiden säga åh gud vad det är farligt just nu. Herregud vad det är farligt just nu. Men det gör vi. Min bästa rubrik som jag någonsin har sett när det kommer till just att tillbakavisa sådana här rykten, det var 1968 i USA. Ett rykte gick, det här var alltså i samma veva som det var oroligheter i USA. Det var ju 68, det vet ni, det var ett oroligt år. Och då fanns det en hel del framförallt motsättningar, hudfärg och så vidare. Att det var bråk om liksom, det var olika upplopp och så vidare. Och under den här tidpunkten så gick den vandringssägen i stora delar av USA som var så här. En kvinna hade tagit med sig sin lilla son till ett shoppingcentrum. Den här sonen behövde gå på toaletten, han var 8 år gammal. Hon var lite så, okej, du är lite för liten, men okej, du får gå på herrarnas. Trots att du är bara 8, ensam då. Så han gick in på herrarnas och så kom han aldrig ut igen. Sen tog det en kvart, 20 minuter, han syntes inte. Mamman blev orolig, högg tag i en väktare som gick förbi. Väktaren gick in för att titta efter sonen, hittade pojken på golvet i en blodpöl. Han hade blivit överfallen och kastrerad. Hemsk historia. Den här historien spreds väldigt mycket just då där i USA. Och människor som berättade den förändrade historien lite grann beroende på vilken hudfärg de hade. Var det svarta människor som berättade, då var det här ungdomsgänget som man hade sett gå in på toaletten efter pojken vita. Och var de vita, då var ungdomsgänget svarta. Så det fanns alltså en hudfärgsskillnad beroende på vem som berättade historien i själva berättelsen. Och den här historien fick massa spridning. Ett antal tidningar försökte tillbakavisa den, gjorde det inte särskilt lyckat. Utom just den här som skrev "That hot rumor around town is over 800 years old." Det är en sån bra rubrik. För vad man säger här är inte du är dum, du är osällkritisk, du är lättlurad. Nej, XYZ är inte sant, som ju låter som att säga att du är dum. Vad man säger här är, jaha, den här berättelsen betyder någonting för dig. Ja, vad intressant, den har nämligen betytt något för generationer före dig också. Du är inte dum, du är bara den senaste i en lång rad stolta historieberättare. Det är det man säger när man gör den här rubriken. Och om vi alltså kan använda de här berättelserna för att säga, jag förstår, jag fattar din rädsla.
då tror jag att vi kan komma bra mycket längre. Och det måste vi göra tillsammans. Det måste vi göra som en liksom, som samhälle. Detta måste vi ju möta varandra för att kunna göra, för att annars så behandlar vi detta just som att du är för dum. Det finns ett jättebra exempel, och jag är precis nu på väg att bli klar. Men det finns ett väldigt bra exempel på en sån här grej där folk över alltså partipolitiska gränserna lyckades döda ett rykte när det hade kunnat bli riktigt illa. Och det var när det som kallas för Järvaveckan i Stockholm ägde rum för ett eller två år sedan. Och en bild spreds på internet som visade alltså en demonstrationsprotestskylt, Jimmy lika med rasist, inuti en Sveriges radiobil. Och den här bilden den spreds ju eftersom att det finns en idé om att liksom på Sveriges Radio är man i princip så här anti-Sverigedemokraterna. Det är så uppenbart då att de skulle köra med sig protestskyltar ut på Jimmy Åkessons tal. Man kan ifrågasätta det, för att det hade varit så himla konstigt, tänker jag, på Radiohuset om man satt där och ritade i något lunchrum Jimmy lika med rasist. Alltså det känns som att bara där faller det. För jag vet, jag har jobbat där själv, jag vet att så... En som man hade varit jättepolitiskt engagerad hade man inte varit så dum. Liksom. Men vad som hände här var att det ryktet hade ändå kunnat få väldigt stor spridning. Men sådana som Hanif Bali, Paula Bieler, kom och sa: det här stämmer inte. Jag känner hon som skulle ha hållit upp den här skylten i så fall, My Råvädder. Hon skulle aldrig ha gjort så här. Och sen Hanif Bali gav sig in i sådana här nästan liksom... månlandningsgrejer, ringar in armar för att visa att de har inte samma arm. Kolla, det här är inte en och samma person. Och tack vare den insatsen så dödades det här ryktet i sin linda. För att man kunde över de partipolitiska gränserna säga men vi känner igen någonting dumt när vi ser det. Förklaringen till det här var att Sveriges Radio hade kommit tillbaka. Någon där hade kommit tillbaka till sin bil. Någon hade lagt Jimmy lika med rasistskylten på bilen. Och de sa, vi kan inte bara kasta den på marken. Vad ska vi göra med den? Vi lägger den inuti bilen. Och det är också ganska dumt gjort. Men det är inte lika dumt som att sitta och vara så här. Ja, Jimmy talar idag. Ritar du skylten? När man jobbar på Radiohuset. Det är dummare. Jag garanterar det. Och det finns något som heter Ockhams rakkniv. Om det finns två förklaringar. Den ena är jättedum och den andra bara är dum. Då är det ofta den som bara är dum som gäller. För att avsluta idag, för nu har jag dragit över lite grann tror jag, så kommer jag berätta om min boktitel. Det bottnar i den här storyn. Alva 9 hade ett iPhone-skal med svenska flaggan på i skolan. Fick kvarsittning. Storyn handlar om Alva, 9 år gammal. Hon har A i alla ämnen, hon har gjort alla sina läxor. Omtyckt och populär, hon kommer in till skolan en dag. Med sig har hon sin telefon. På skalet har hon en svensk flagga. Och rektorn ser och skriker: Alva, rasist! Du vet väl att man inte får använda svenska flaggan i Sverige, för då är man en rasist. Alva säger, men kära rektorn, jag är bara en sann patriot, vad är det frågan om? Brådmogen 9-åring. Men hon säger så i alla fall, och rektorn säger, bah, humbug, nu blir det kvarsittning. Alva får kvarsittning. Den här storyn funkar jättebra på Facebook, sprids, hamnar i Facebookgruppen Stoppa maktmissbruket. I den är det någon som faktiskt ändå säger, nej men det här är fake, det kommer från Storkens Nyheter, det är en satirsida. Om de hade velat löpa linan ut med det här med källkritik hade de ju för all del också kunnat påpeka att källan här är citat riktigtsjukt.se. Kan finnas en källkritisk poäng med att peka ut det, vad vet väl lilla jag. Efter detta kommer in en man, vi kan kalla honom för Stig, och Stig skriver citat: jag skiter i att det är fejk, det är för jävligt ändå. Det finns två möjliga sätt att tolka den här kommentaren på. Två olika möjliga sätt. Det första sättet är att man kan tolka det som man säger här som att jag är en pajas, kastar ruttna äpplen på mig på torget. Det är en tolkning. Det är inte den bästa. Det är inte den bästa tolkningen. Den bästa tolkningen tror jag är att han här säger okej, jag accepterar och förstår att det här är fel. Men sanningen, historien illustrerar att man inte får använda svenska flaggan i Sverige, för då blir man kallad rasist. Den är sann för honom. Den är hans världsbildsfundament. Och om man tolkar hans kommentar på det sättet och jämför med vad de svenska journalisterna sa om Donald Trump-citatet, att ja, han hade ju kunnat säga så. Hur stor är skillnaden? Hur stor är skillnaden mellan de kommentarerna? Den finns inte. Det är samma kommentar. Och tänk de där journalisterna som har skrattat så gott åt den här bilden. Sagt, vilken jävla idiot. Vilken pajas. För det lättaste som finns i hela världen är att peka ut dålig källkritik när den förekommer hos våra motståndare. Och det svåraste av allt
är att peka ut dålig källkritik när det förekommer i våra egna tragiska huvuden. Det är det motigaste som finns. Jag vet hur duktig jag är. Outhärdligt tröttsamt jävla duktig kille alltså. Men det är ju jag som måste stå ut med det oftast, så att ni kan vara lugna där. Men även hur trötta ni än har varit på mig under den här timmen, kan jag säga att ni kommer aldrig vara tröttare på mig än när jag säger så här. Ingen källkritik utan självkritik. Ja, fy helvete, och tack för mig. Tusen tack.